Maria, eu. Eu sou. Eu sou. Maria. Bahia. God morgon mamma Bahia. Okej. God morgon pappa. God morgon. Nu ska vi äta frukost. Vad gör du? Jobbar. Jobbar du? Ja. Med? Med bröd. Picknicksmörgåsarna? Ja. Ja, vi ska till Slottsskogen. Och här är däcket som det är pumpa på just nu. Bunka menar jag. det, jag vet inte om det är samma däck, men vi hade punka för 2 år sedan också på ett av däcken. Och vi har precis ätit frukost och nu så ska jag dricka lite kaffe och sen ska jag göra mig i ordning och så ska vi packa ihop barnen för det är alla är snabba utom jag. Det är bara jag som tar lång tid på mig. Eller hur? Nu är vi nästan på väg ut här. Bara att den här vagnen som vi precis har lagat däcket på, den gick ju sönder igen såklart. Så nu får vi ta syskonvagnen istället. Det är bara synd att vi inte har en till liggkoj. Hej Lukas! Det är synd att vi inte har en liggkoj här, för egentligen så behöver inte Lukas åka vagn i Slottsskogen. Här har vi med oss sleep carrier med massa grejer i just nu. Som ska ner i sidepacken. Det borde jag fixa med nu egentligen. Och lilla Isadora. Hej komma. Hej. Hej. Vilken glad tjej du blev. Ja. Vill bara någon. Så. Här får du napp i sen. Så. Åh. Lukas väntar på pappa som har upp och hämtar liggdelen till Isadoras vagn. Det började regna. Så att vi stannar på en brasiliansk restaurang och käkar lite först. Jag sitter här bak med barnen för det var lite jobbigt här bak ett tag. Och med telefonen och Pokémon i högsta hugg. Eller hur? Hur många Pokémon hann du samla då? 218. 218, men nu på bilresan. Tre Pokémon. För att sen behövde jag GPS för att jag kommer inte ihåg hur man kör till Slottsskogen. Nej. Eller hur? Man kan inte köra. Nu går vi in här på brasilianska restaurangen här. Ser ni? Marco Zero heter den. En jättefin brasiliansk eller typ café-restaurang som gör väldigt bra mat. Vad ska du äta, Emma? Bobo. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração. Não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor, agora eu vou curtir a vida. Quem sabe eu vou te salvar. Ora, me liga, implora pelo meu amor. Pede por favor. Quem sabe um dia eu volto a te procurar. Não era pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei. Meu bem, eu te avisei. Nu är vi framme i Slottsskogen. Kom hit med mig. Nu är vi i Slottsskogen. Nu är Slottsskogen. Ja, och nu ska vi gå till barnens zoo. Ja! Hoppa där!
hoppa. Vill du hoppa? Ska vi gå till barnens zoo först? Jo, gå och hoppa. Trumpoj! Ja, du vill hoppa i hoppborgen där. Jag vet inte om den är där idag, men vi kan gå och kolla. Men vill du inte gå till hästarna? Nej. Ja, häst. Inte hästar! Okej, vi får se vart vi ska. Nu börjar vi gå. Inga hästar. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's a good hoppa. Ser du? Den är borta. Kom, vi går. Men det är här uppe som djuren är. Vill du gå och äta glass? Jay, vad säger du? Där. Okej. Okay. Ändrade planer igen. Vi ändrade planer igen. Det blir glass. Yoghurtglass. Nam nam. Och kaka. Och kaka. Look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment people dance and sing. We're just one big family and it's our godforsaken right to be loved. Love, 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 love. So why won't it hesitate? Till lekplatsen. Åka rutschkana och gunga. Kolla, då får vi gå ut här. I'm yours. Open up your mind and see like me. Vi har varit på brasilianska kaféet Marco Zero och sen efter det så gick vi till barnens zoo, eller ja, först åt vi glass på Björngårdsvillan och sen så gick vi till barnens zoo. Just nu så håller Lukas på att kasta sten till ankorna, eller vad är det där ute? Det är anka, mamma. Ja, han kastar inte sten på ankorna, utan han kastar sten i vattnet jämte ankorna. Ja, inte nära ankorna alltså, men... Kom Lukas, kom. Och så har vi varit på Plikta och lekt. Var det roligt på Plikta? Ja. Ja. Och så parker. Ja, lekparken. Ja. Lekparker, lek. Ja, Lukas lekte och hoppade och klättrade. Och klättrade. Ja. Och wii. Och wii. Vad gjorde du med då? Du ätit glass. Och ätit glass. Ja, med choklad i. Choklad i. Ja, och så bakade. Nej, inte bakade. Du klappade. Jätterna. Jätterna. Ja, djuren. Djuren. Ja. Ja. Och, ja, vad ska vi göra nu då? Rutschkana med nu. Vill du åka rutschkana igen? Ja. Men du ville ju inte åka rutschkana när mamma frågade dig förut. Nej. Vet du vad, Lukas? Det är natten. Ja, det blir natt nu. Ja, ser du? Solen ska gå och sova. Ja. Ja, solen är på väg ner. Jag tror vi ska börja röra oss hemåt. Lukas har kastat sina stenar färdigt. Vi har haft roligt. Ja, hej hej.